Dag två på ESVC, StarCrafts första slutspelsmatch har spelats och Chov har slagit Elfi med 2-0. Var det enkelt? Jag vann 2-0, men jag kan inte säga att det var enkelt. Men vi säger så här, det var inga jämna matcher, men det var inte enkelt. Elfi, vad tänkte du inför matcherna? Han har gått ganska så starkt den senaste tiden och du har väl också haft lite uppåtgående trend. Kände du att det skulle bli klurigt? Eller var det en sån här måste-match? Nej, jag gick bara in med typ, ja, jag kan vinna det här, men jag kan även torska det. Det var inte så mycket känslor i den matchen. Jag tror att om jag skulle ge mig odds så skulle det vara 60-40 till vinden. Okej. I gruppspelet så blev det ganska så rörigt. Du förlorade bland annat mot vitryssen Lowly. Eller vad heter han så? Lowly. Lowly, ja. Dels, vad hände i den matchen? Varför förlorade du? Alltså om jag ska whina eller klaga så var det första matchen för dagen. Du hatar första matcher? Ja, eller speciellt på morgonen. Så man har inte riktigt, alltså huvudet funkar inte riktigt för mig. När det är morgon och första matchen. Alltså de första 4 timmarna efter jag har vaknat så brukar jag inte spela så här jättebra. Sen blir det bättre längre dagen går. Vad är det med dig och Socke att ni alltid ska hamna i någon form av three-way ties? Framförallt Socke. Är det någonting med Socke som gör att det alltid blir jämnt? Jag vet inte. Alltså, vi är jävligt jämna. Vi har säkert spelat 20 bäst av 3 under ett års period. Och det är alltid 50-50 liksom. Och sen har det blivit tiebreakers 2 gånger. Bishop förlorade emot Marine King men har ändå gjort en hyfsat bra turnering. Hur känner du för lagkamraten? Får han godkänt? Ja, han får väl godkänt, men jag tror inte han är nöjd direkt. För att han kunde vunnit båda matcherna mot Marine King faktiskt. Ja. Det såg jävligt bra ut på första kartan som jag ska kolla på. Andra kartan hörde jag att han gjorde lite misstag och god mot några helgons och benches. Annars hade jag gått. Hur ska du revanschera din Dignitas broder? Du möter Marine King i nästa match. Väldigt många säger att de vill möta Marine King. Och det är inte egentligen för att de tycker att han är dålig. Men kan du förklara? Känner du likadant att Marine King är bättre än till exempel MC att möta? Ja. När jag var i Korea så jag tror att jag spöade Marine King ganska ofta. De sa att det var han. Jag vet inte om det var han. Men det var någon smurfnick. Sa att det var han. Han lyckades spöa kanske 50-50. Och MC spänt en enda gång. Jag dog 8-0 på laddan. Så jag följde han med Marine King. Dessutom så är min TVT bättre skulle jag säga. Även fast det har gått bra i den här turneringen mot Protoss. Men MC är på en helt annan nivå. Ja, du var ju på väg egentligen att åka till Korea för 1 år sedan. Och sen så har det varit några vändor där du varit på väg. Sen väl åkte du till Korea och prackat ungefär. Hur länge var det? En månad ungefär? Ja, en månad. Vilket hus satt du i? FXO. FXO, hur var det? Det var ungefär som jag förväntade mig, fast de hade ingen maid. Så det var det största problemet, så alla var tvungna att laga mat själv eller beställa. Så det var lite jobbigt. Sen sov jag på en jävligt tunn matta. Okay. Och så sov man med 8 pers i samma rum, så det var lite svårt att vänja sig. Men efter en vecka så gick det bra. Vem är FXO connectar du bäst med av koreanerna? Oss skulle jag säga. Han kan mest engelska så vi gymmade ihop och så. Och annars är det väl Shoya. Vi trashtalkar varandra ganska mycket. Han är ganska rolig av sig. Ja, det var jävligt kul. Som helhet, känner du att du har liksom lärt dig mycket utav din korta vistelse i Korea? Eller känner du liksom att det var inte så lärorik som du hade tänkt dig, eller? Ja, det känns som att alltså jag inte lärt mig jättemycket om själva spelet, men jag har lärt mig mycket om andra grejer som mindset, hur jag ska tänka inför turneringar. Jag har klurat mycket på sånt istället för själva gameplayet och hur jag ska bara skriva för att bli bättre och hur jag ska lägga upp mitt schema för dagen. Jag vill köra seriöst nu. Jag har lallat alldeles för mycket den senaste tiden. Har du bestämt dig? Och gå pro. Nej, men att sluta lalla. För jag vet ju att när du väl har spelat jäkligt mycket så har det varit jäkligt bra. Bland annat när du vann EM
Och sen så har du haft liksom dvalor av motivation där du inte har prackat så hårt som du bör och egentligen kanske vill. Ja, alltså vem säger du för att det har gått dåligt och att jag har tappat lite, eller jag blev så deprimerad efter assembly när jag gick ur gruppspel. Jag vann igen och sen gick jag till assembly typ en vecka efter och gick jävligt dåligt där. Och sen typ gick det bara sämre och sämre. Så typ slutade jag spela ett tag. Nu har det börjat gå bättre. Jag vet att man kan inte vinna allt. Man måste tänka så. Och har man sin dag så vinner man. Har man inte sin dag så torskar man. Så är det. Idra torskade precis med Livestorg. Ja. Han har dominerat i princip. Och Livestorg är europé. Alltså, ja. Inte väl helt att få från honom, men han är ju inte på Idras nivå någonstans. Det här med det här nya sättet att du ska försöka lägga upp dagen på ett annat sätt, träningsschema, försöka vara ett annat mindset när du går in i matcher. Är det någonting som du fick utav koreanerna? Och märker man att koreanerna, är det där de är bättre? Jag trodde faktiskt att de skulle träna mer strukturerat än vad de gjorde. Det var ganska mycket lall ändå där. Men alltså, jag kände så här efter provhuset i Sverige, det var väldigt mycket lall där. Det var knappt någon som spelade. Det var kul, men det gav inte så mycket. Så jag kände att jag måste göra något drastiskt. Jag måste ändra min alltså levnadssätt. Så jag trodde att Korea var ett bra tillfälle. Det var ett bra tillfälle att åka till Korea vid det tillfället jag åkte. Så det känns som att jag har lärt mig väldigt mycket. Nu flyttar du tillbaka till Sverige. Hur kommer du bo då? Och när kan du tänka dig åka tillbaka till Korea? Det är aktuellt också. Jag kommer flytta hem till mina föräldrar. Och sen får se, jag tror december blir Korea nästa gång. Men så jag vill ändå starta ett prov i Sverige igen. Jag gillar Sverige mycket mer. Men problemet är väl att fixa folk som vill köra seriöst. Och man måste nog ha någon som emanage. Ja, exakt. Man behöver någon som bossar alla och säger att de ska spela och ha ett schema och så. Vi hade ingen riktigt sån där som man lyssnade på i huset. Det var ingen som tog initiativ och så. Alla bara, ja, nu kör vi liksom. Nu, ja okej. Någon städar idag liksom, kör vi gör stensaxpåsen, då blir det inte bra liksom. Nej. Nanneva lämnade Dignitas, gick med i Complexity. Vi pratade tidigare med Bishu. Han tyckte det var riktigt tråkigt för att han och Nanneva var nära vänner. Hur var din reaktion till det här? Det är ju ändå så att ni tappade er superstjärna. Även om du och Select håller en bra nivå, så har ju Nanneva varit S-et. Hur påverkar det dig och Dignitas, tycker du? Det är ju förlust för Dignitas, självklart. Vi har ju tappat. Alltså, vi behöver ju mycket lägre rankat team efter att han lämnade. Men å andra sidan så det är mycket problem med honom. Han är ganska svår att ha med ibland. Alltså, han skiftar ibland, är väldigt snäll ibland. Kan man inte gilla honom så jättemycket. Men jag mixade känslor för det. Var en stor anledning det att Dignitas inte fick gå upp och göra sånt, till exempel Complexity med MVP, OGS och SK och så vidare? De här samarbeten, att Dignitas verkar inte satsa mot den koreanska marknaden på samma sätt. Nej, de satsar mer på europeiska som vi säger, och amerikanska bäst. Och det var en anledning till att Nanne var lämnad? Ja, en av dem i alla fall. En av många. Vem är din största motståndare här på ESVC? Vem är det som du tänker att det där blir nog den svåraste matchen? Ja, om jag spelar Marine King, så nu är det Marine King självklart. Det här är ju mycket större test än vad jag har haft nu än så länge. Men om jag spelar Marine King så är det väl MC. MC. Men jag skulle vilja möta Grubby i final, för att vi var tre veckor sedan spelade vi ESF och han spelade inte så jättebra i den finalen. Och han verkar sugen på att visa vad han går för. Det går faktiskt bra för han på hans sida av bracket. Vi på olika sidor av bracket. Och stod Nurture nu? Ja, han spelar Nurture och han möter Livesurg. Så den borde han ta. Och sen möter han MC och han är bra på PvP. Han säger att han har utvecklats mest i PvP för att du kan lära dig från... Du kan se vad koreanska protoss-spelare gör. Det är lättare att lära sig så än att
kolla deras replay och inte förstå vad tanken är i deras spel. Jag förstår. Grubby, han har ju verkligen det här mindsetet. Han är nästan otrevlig och knäpp inför en match. Är det en inspirationskälla för dig? Är det så som du vill vara? För han verkar verkligen kunna plocka fram sitt bästa när det väl gäller. Eller har du inte med kanske? Jag håller inte med. Han spelade väldigt dåligt på finalen mot mig i den där koreanska turneringen. Men det är väl sånt som händer. Man kan inte ha en bra dag varje dag. Hur var den här IESF? Du vann ändå, vad var det, 180 000 kronor? Nej, det kanske var hela turneringen. Det var splittat, så att StarCraft 2 och FIFA var kombinerat. Så var det poängsystem. Och Sverige vann, så vi vann, var det, 80 eller 90 000. Ja, det... För de flesta har inte ens uppmärksammat din vinst eller Sveriges vinst. Hur var evenemanget på plats? Alltså det var väldigt... De hade väldigt mycket stålar och de gjorde det väldigt bra. Men det var inga åskådare. Det fanns inga streams, inga coverage. Så det var tråkigt. Det kändes inte riktigt som en vinst. Även fast allt var så bra gjort. Evenemanget, scenen, ja, hotellen vi bodde på. Jag är lite besviken på det faktiskt. Okej. Okay. Men så var det knappt värt att åka dit fast du vann? Det var ju värt det, för man står där. Men... Fast du var i Korea då, så det var ingen stora satsning heller för din del att behöva resa. Nej, det var bara 4 timmar bussresa. Så var det klart liksom. Men det kändes inte som en vinst. Kort, vad tycker du om ESVC och Paris? ESVC verkar nice faktiskt, det är mitt första. Och jag hörde innan att ESVC var ganska dåligt från många. Men det verkar vara okej. Och Paris är... Det luktar överallt. Det luktar? Det är ett av mina problem. Och så kan ingen engelska. Men annars är det väl okej. Det är bättre än Tyskland. Det är bättre än Tyskland. Ja, några sista ord, någonting ni vill säga? Jag vill tacka mina fans. Och mitt lag och mina sponsorer. Är det dags för en riktigt stor internationell vinst nu? Ja, det är nog det. Jag har det. Om jag spelar Marine King, då tror jag att jag kan göra det. Heja show. Heja.